Lektion 1. Empatiens kraft. Hej Anna! Har du någonsin lagt märke till hur människor reagerar annorlunda på vissa situationer? Hej John. Ja, det är intressant hur våra reaktioner kan variera från person till person. Har du någonsin känt för att skratta när någon ramlade ner? Och ja, det finns den första instinkten att tycka att det är roligt, men sedan startar oro. Exakt. Vi är ofta oroliga för att de kan ha skadat sig själva. Det är fascinerande hur våra känslor kan förändras inom några sekunder. Ibland avslöjar hur människor reagerar deras underliggande empati. Kan du ge ett exempel? Det visar hur empati kan påverka våra svar på andras olyckor. Empati tillåter oss att få kontakt med andra på en djupare nivå. Det hjälper oss att förstå deras känslor och upplevelser. Och det påminner oss om att behandla andra med vänlighet och medkänsla. Låt oss höja våra imaginära flaggor av empati och sträva efter att förstå och stödja andra. Lektion 2. Brudskakningar. Hej Anna! Har du någonsin lagt märke till hur par ofta har nervösa leenden på sin bröllopsdag? Hej John. Ja, det är vanligt att bruden och brudgummen känner sig lite oroliga på en så viktig dag. De inleder ett nytt kapitel i sina liv, fylld av spänning och förväntan. Det är förståeligt att de kan känna en blandning av känslor. De ler mot varandra, men du kan se en antydan till nervositet bakom deras ögon. Det är ett stort ögonblick, och det är så mycket förväntningar och tryck involverat. De vill att allt ska gå perfekt och att deras speciella dag ska vara minnesvärd. Det är viktigt för dem att komma ihåg att njuta av resan och inte fastna för i detaljerna. Absolut. Det handlar om att fira deras kärlek och det engagemang de gör för varandra. Och det är okej att känna sig nervös. Det visar att de verkligen bryr sig om betydelsen av tillfället. Låt oss höja våra imaginära skålar till par som inleder sin bröllopsdag med glädje och motståndskraft. Lektion 3. Behärska siffror. Hej Anna! Har du några tips för att memorera siffror effektivt? Hej John. Det finns olika tekniker du kan försöka göra nummermemorering enklare. Ska vi bara upprepa siffrorna för oss själva? Upprepning kan vara till hjälp, men det kanske inte är den mest effektiva metoden för alla. Så är det bättre att bifoga någon mening till siffrorna. Exakt. Att skapa associationer eller visualiseringar kan hjälpa till att komma ihåg siffror. Kan du ge ett exempel? Låt oss säga att du måste komma ihåg numret 1492. Du kan associera det med Christopher Columbus upptäckt av Amerika det året. Ja, att fästa det till en historisk händelse gör det mer minnesvärt. Exakt. Personliga anslutningar eller levande bilder kan förbättra bevarandet. Vad händer om vi behöver komma ihåg en längre sekvens av siffror? Du kan dela upp dem i mindre bitar eller skapa en berättelse med hjälp av siffrorna.
Det låter intressant. Det lägger till ett berättande element i memoreringsprocessen. Det gör det. Våra hjärnor tenderar att komma ihåg berättelser bättre än isolerad information. Låt oss höja våra imaginära minnesförstärkare och utforska kreativa sätt att hantera nummermemorering. Lektion 4. Mediapåverkan. Hej Anna! Har du hört talas om oron för att våldsamma tv-program gör människor mindre känsliga för våld? Hej John. Ja, det är ett ämne som har väckt debatter och diskussioner. Vissa hävdar att exponering för våld på tv bedövar vår empati mot våld i verkligheten. Det är ett giltigt bekymmer. Konstant exponering för grafiskt innehåll kan desensibilisera oss. Betyder det att människor blir mindre drabbade av våld? Det är möjligt. Överexponering kan minska den känslomässiga effekten av våldsamma situationer. Så, vad kan vi göra för att upprätthålla känslighet och empati? Att begränsa mängden våldsamma medier vi konsumerar är ett tillvägagångssätt. Det är vettigt. Att vara medveten om våra medieval kan ha en betydande inverkan. Dessutom kan engagemang i aktiviteter som främjar empati och medkänsla hjälpa till att motverka effekterna. Som volontärarbete eller deltagande i samhällsprojekt. Exakt. Genom att aktivt bidra till positiv förändring förstärker vi vår känslighet för andras välbefinnande. Låt oss höja våra imaginära empatiflaggor och vara medvetna om de medier vi konsumerar. Lektion 5. Röstbrevlådans magi. Hej Anna! Har du någonsin behövt skicka ett meddelande direkt till någons röstbrevlåda? Hej John. Ja, det finns tillfällen då det är bekvämare att lämna en röstbrevlåda än att ringa ett livesamtal. Finns det ett sätt att säkerställa att vårt meddelande går direkt till röstbrevlådan? Absolut. Du kan ange ditt meddelande för att kringgå ringningen och gå direkt till röstbrevlådan. Hur kan vi göra det? En metod är att lägga till ett specialtecken eller symbol före mottagarens telefonnummer. Intressant. Fungerar det för alla telefonsystem? Det fungerar för de flesta system, men det är alltid bra att kontrollera om mottagarens operatör stöder den här funktionen. Så genom att använda denna teknik kan vi lämna ett meddelande utan att störa personen. Det stämmer. Det gör att de kan lyssna på meddelandet när det passar dem. Finns det några andra tips för att lämna effektiva röstmeddelanden? Håll ditt meddelande kortfattat och tydligt, och kom ihåg att ange ditt namn och kontaktuppgifter. Det är viktigt för att säkerställa att de lätt kan nås tillbaka. Verkligen. Att vara uppmärksam på etikett och lämna ett professionellt eller artigt meddelande är avgörande. Låt oss höja våra imaginära röstbrevlådeflaggor och behärska konsten med direktmeddelanden. Lektion 6. Heroiskt offer. Hej Anna! Har du hört talas om den otroliga historien om en person som gick dagar utan sömn för att hjälpa de sårade? Hej John. Ja, det är en inspirerande berättelse om osjälviskhet och mod. Att gå utan sömn i flera dagar låter utmanande.
Hur lyckades den här personen? Det kräver enormt engagemang och en stark känsla av syfte att prioritera andras välbefinnande. Gjorde de någon annan hjälp förutom att hålla sig vaken? Ja, de donerade till och med sitt eget blod för att hjälpa de sårade. Det är verkligen anmärkningsvärt. Deras handlingar måste ha räddat många liv. Absolut. Deras uppoffring och snabba tänkande gav de sårade en bättre chans att överleva. Det är otroligt hur en persons engagemang kan göra en så betydande inverkan. Verkligen. Det påminner oss om kraften i medkänsla och hur långt vi kan gå för att hjälpa andra. Låt oss höja våra imaginära hjältekappor och hedra dem som går utöver för att rädda liv. Lektion 7. Innovationsresa. Hej Anna! Visste du att utvecklingen av bilen tog lång tid på grund av dess komplexa natur? Hej John. Ja, bilen är ett underverk av teknik med tusentals delar. Det är fascinerande hur uppfinningar som bilen går igenom en evolutionär process. Absolut. Det tar tid att förfina och fullända designen och funktionaliteten. Fanns det några särskilda utmaningar på vägen? Många utmaningar, faktiskt. Från att förbättra motorns effektivitet till att säkerställa säkerhetsåtgärder. Jag kan föreställa mig att det krävde omfattande tester och experiment. Ja, ingenjörer och uppfinnare ägnade år åt forskning och utveckling. Det är imponerande hur långt vi har kommit från de tidiga bilarna till dagens avancerade fordon. Verkligen. Tekniska framsteg har revolutionerat bilindustrin. Låt oss höja våra imaginära innovationsflaggor och uppskatta uppfinningsrikedom bakom bilen. Lektion 8. Triumf över naturen. Hej Anna! Visste du att dåligt väder försenade en anmärkningsvärd simtur i flera dagar? Hej John. Ja, det är otroligt hur naturen ibland kan utmana våra planer. Jag kan föreställa mig besvikelsen hos simmarna som väntar på de rätta förhållandena. Absolut. Men natten till den 8 september klarnade vädret äntligen. Det måste ha varit ett ögonblick av lättnad och spänning för simmarna. Faktum är att de tog tillfället i akt och gick in i vattnet för att börja simma. Var det några hinder de var tvungna att övervinna under sin resa? Ja, de stod inför olika utmaningar, från oförutsägbara strömmar till trötthet. Det krävs enorm beslutsamhet och fysisk styrka för att uthärda en så krävande prestation. Absolut. Deras uthållighet och träning lönade sig i slutändan. Låt oss lyfta våra imaginära segerflaggor och fira deras triumf över naturen. Lektion 9. Kreativt samarbete. Hej Anna! Har du någonsin undrat varför Sullivan var tvungen att skriva musik för Gilberts manus? Hej John. Det är ett intressant konstnärligt samarbete mellan de två. Verkligen. Men varför kunde Gilbert inte skriva ord för Sullivans musik?
Det handlar om specialisering och olika kreativa styrkor. Så, de fokuserade var och en på sina respektive kompetensområden. Exakt. Gilbert utmärkte sig i att skriva vittiga och humoristiska manus, medan Sullivan komponerade vackra melodier. Deras partnerskap måste ha varit en perfekt blandning av talanger. Absolut. Tillsammans skapade de tidlösa och älskade verk. Det är fascinerande hur två individer kan samlas för att skapa något extraordinärt. Samarbetet tar ofta fram det bästa i varje persons färdigheter och förbättrar slutresultatet. Låt oss lyfta våra imaginära kreativitetsflaggor och fira kraften i konstnärligt samarbete. Lektion 10. Utforska lokala restauranger. Hej Anna, vad sägs om mat? Några lokala restauranger att prova. Hej John, definitivt. Det finns gott om lokala matställen med utsökt mat. Jag är angelägen om att smaka på de lokala smakerna och uppleva den kulinariska scenen. Vi borde prova fisk- och skaldjursrestaurangen vid stranden. Det är känt för sina färska fångster. Det låter fantastiskt. Jag älskar skaldjur, särskilt när det är nylagat. Det finns också ett mysigt café i centrum som serverar läckra bakverk och kaffe. Perfekt. Jag tycker om att utforska pittoreska kafer och njuta av en god kopp kaffe. Låt oss inte glömma matmarknaden i stadens centrum. Här erbjuds en mängd olika internationella rätter. Det är ett bra förslag. Vi kan prova olika kök på ett ställe. Vi får inte missa chansen att prova den lokala gatumaten också. Det är en unik upplevelse. Jag håller med. Street food ger ofta en inblick i den lokala kulturen och kulinariska traditioner. Vi har så många alternativ att välja mellan. Det blir ett matäventyr. Tack för att du delar med dig av dessa rekommendationer. Jag uppskattar din kulinariska expertis. Lektion 11. Omfamna lycka. Hej Anna, tror du inte att alla känner sorg ibland? Hej John, absolut. Det är en naturlig del av den mänskliga upplevelsen. Jag försöker göra saker som gör mig lycklig när jag kommer in i ett av mina sorgliga stämningar. Det är ett bra tillvägagångssätt. Att hitta sätt att lyfta ditt humör är viktigt. Verkligen. Att delta i aktiviteter vi tycker om kan hjälpa oss att övervinna dessa stunder av sorg. Det är viktigt att prioritera vårt mentala välbefinnande och söka lycka i våra dagliga liv. Absolut. Att omge oss med positiva erfarenheter och människor kan göra en betydande skillnad. Lycka ligger ofta i de enkla nöjen och stunderna av tacksamhet. Låt oss höja våra imaginära lyckoflaggor och omfamna jakten på glädje. Skål för det! Må vi finna lycka i både de stora och små sakerna som livet har att erbjuda. Absolut. Låt oss odla ett positivt tänkesätt och skapa ett liv fyllt med lycka och uppfyllelse. Lektion 12. Sightseeingplaner.
Hej Anna, jag fick en idé. Vi bör kartlägga våra sightseeingplaner för den kommande resan. Hej John, det låter som en bra idé. Att planera framåt hjälper oss att få ut det mesta av vår tid. Exakt. Vi vill inte missa några måste-se-attraktioner eller dolda pärlor i staden. Jag är så tacksam att vi får utforska en ny plats tillsammans. Det är alltid roligare att dela erfarenheter. Definitivt. Så låt oss börja med att undersöka de bästa landmärkena och attraktionerna i staden. Det är en bra utgångspunkt. Vi kan göra en lista över platser vi definitivt vill besöka. Och då kan vi kontrollera öppettider och inträdesavgifter för varje attraktion. Det är viktigt att känna till tidpunkterna och eventuella extra kostnader för att planera vår resplan effektivt. Vi bör också överväga närheten av dessa attraktioner till varandra. Vi vill inte spendera för mycket tid på att resa mellan platser. Det är sant. Det skulle vara perfekt om vi kunde besöka närliggande attraktioner i samma område samma dag. Vi kan markera dem på kartan och se vilka som är grupperade tillsammans för effektiv sightseeing. Lektion 13. Vokalhälsa. Hej Anna! Visste du att det också är viktigt att se till att öronen och halsen har ett normalt utseende när läkaren undersöker halsen? Hej John, absolut. En omfattande undersökning säkerställer övergripande vokalhälsa. Det är viktigt att ta hand om vår vokalapparat, särskilt om vi använder våra röster regelbundet. Regelbundna kontroller kan hjälpa till att identifiera eventuella problem och förhindra potentiella röstproblem. Det stämmer. Att upprätthålla god vokalhygien är viktigt för sångare, skådespelare och offentliga talare. Korrekt hydrering och att undvika belastning på stämbanden är viktiga metoder för vokalhälsa. Det är också viktigt att värma upp och kyla ner våra röster före och efter omfattande användning. Absolut. Mjuka övningar och röstvila kan hjälpa till att förhindra rösttrötthet och skador. Låt oss höja våra imaginära röstflaggor och prioritera våra rösters välbefinnande. Lektion 14. Smaksmakning. Hej Anna! Har du lagt märke till de många olika sorterna av dessa drycker? Hej John, absolut. Världen av drycker erbjuder ett varierat utbud av smaker och preferenser. Många uppskattar smaken av alkoholhaltiga drycker, men många tycker också om alkoholfria alternativ. Det är sant. Det är underbart att det finns något för alla smak och tillfälle. Från släta viner till humleöl och uppfriskande cocktails, valen är oändliga. Dessutom ger alkoholfria drycker som mocktails, örte- och fruktjuicer härliga alternativ. Det är fascinerande hur olika kulturer har sina egna traditionella drycker med unika smaker. Ja, att utforska olika drycker kan vara ett sätt att uppleva en kulturs kulinariska arv. Det är också intressant hur drycker kan komplettera olika typer av mat. Absolut. Att para ihop rätt dryck med en måltid kan förbättra den övergripande matupplevelsen. Låt oss höja våra imaginära glas och skåla för den rika världen av drycker.
Lektion 15. Gränslösa horisonter. Hej Anna! Är det inte fascinerande hur en av de viktigaste uppfinningarna i modern tid har gjort det möjligt för människor att resa mycket mer fritt och över mycket större avstånd? Hej John, absolut. Framstegen inom transport har öppnat en värld av möjligheter. Flygplan har revolutionerat resandet, vilket gör det snabbare och mer tillgängligt än någonsin tidigare. Det är otroligt hur vi nu kan utforska olika länder och uppleva olika kulturer. Och låt oss inte glömma tåg, som erbjuder ett naturskönt och avslappnat sätt att resa genom landskap. Absolut. Tågresor gör att vi kan uppskatta skönheten i vår omgivning. Uppfinningen av bilar har också gett oss friheten att ge oss ut på vägresor och upptäcka dolda pärlor. Och med ökningen av teknik kan vi enkelt planera våra resor och få tillgång till värdefull reseinformation. Onlineplattformar och appar har gjort det enkelt att boka boende och hitta lokala attraktioner. Det är fantastiskt hur resor har blivit en transformativ upplevelse som breddar våra perspektiv. Låt oss höja våra imaginära pass och omfamna den enorma världen som väntar på att utforskas. Lektion 16. Konfliktens pris. Hej Anna! Har du någonsin undrat över skyttegravarna som hade grävts ur marken under krig? Hej John, absolut. Dessa skyttegravar var en dyster påminnelse om soldaternas svårigheter och uppoffringar. Det är förvånande att tänka att ibland hundratusentals män dödades i strider som varade bara några dagar. Krig är en förödande verklighet som har tagit en enorm belastning på människors liv genom historien. Det mod och motståndskraft som soldater visar inför fara är verkligen anmärkningsvärt. Det är hjärtskärande att tänka på de familjer och nära och kära som lämnats kvar. Deras liv förändrades för alltid av konsekvenserna av krig. Krig har också långvariga effekter på samhällen, formar nationernas gång och lämnar ärr som kan ta generationer att läka. Det är viktigt att vi strävar efter fredliga lösningar och lär oss av tidigare misstag. Att komma ihåg historiens lärdomar kan hjälpa oss att förhindra upprepning av sådana tragiska händelser. Absolut. Att främja diplomati, förståelse och empati kan leda oss mot en mer fredlig värld. Låt oss höja våra imaginära olivgrenar och förespråka harmoni och enhet mellan nationer. Lektion 17. Tävlingsstrategier. Hej Anna! Har du någonsin hört talas om den legendariska taktiken som används av idrottare i tävlingar? Hej John, absolut. Vissa idrottare går långt för att få en fördel och säker seger. Det är fascinerande hur han i ett lopp till och med var känd för att fejka en skada mitt i ett lopp, bara för att återhämta sig precis i tid för att vinna. Det är en ganska listig strategi. Det visar hur långt vissa idrottare kommer att gå för att överlista sina konkurrenter. Verkligen. Racing handlar inte bara om fysisk skicklighet utan också om mental smidighet och strategiskt tänkande. Det är intressant hur olika idrottare använder olika taktiker för att hålla sig före tävlingen. Vissa löpare föredrar att starta starkt och behålla sin ledning,
medan andra strategiskt sparar sin energi för en sista burst. Och i lagsporter samordnar idrottare ofta sina ansträngningar och förlitar sig på lagarbete och effektiv kommunikation. Timing är också avgörande. Att veta när man ska göra ett drag eller utnyttja en möjlighet kan göra hela skillnaden. Absolut. Det handlar om att hitta rätt balans mellan hastighet, uthållighet och taktiskt beslutsfattande. Låt oss höja våra imaginära mållinjer och fira tävlingens spännande anda. Lektion 18. Effektiva röstbrevlådehälsningar. Hej Anna! Har du någonsin tänkt på vikten av röstbrevlådehälsningar? Hej John, absolut. Röstbrevlådehälsningar spelar en avgörande roll för effektiv kommunikation. Det är viktigt att ha ett tydligt och kortfattat meddelande som informerar uppringare varför du inte kan ta deras samtal. Absolut. Oavsett om du inte är tillgänglig eller på semester är det viktigt att kommunicera det i din inspelade hälsning. En välgjord röstbrevlåda kan ställa förväntningar och ge alternativ kontaktinformation om det behövs. Det är också en chans att lämna ett professionellt och vänligt intryck på den som ringer. Exakt. Du kan använda din hälsning för att uttrycka tacksamhet, ge försäkran eller till och med erbjuda en beräknad tid för återkomst. Och om du är i en professionell miljö är det viktigt att behålla en formell ton i din röstbrevlåda. Å andra sidan, i en personlig miljö, du kan låta din personlighet lysa igenom och göra din hälsning mer avslappnad. Låt oss höja våra imaginära telefoner och sträva efter röstbrevlådehälsningar som lämnar en positiv och varaktig inverkan. Skål för det! Må våra röstbrevlådehälsningar återspegla vår professionalism, värme och omtanke för andra. Lektion 19. Vädermönster i den amerikanska västern. Hej Anna! Har du någonsin lagt märke till de unika vädermönstren i den amerikanska västern? Hej John, absolut. Vädret i den regionen kan vara ganska fascinerande och varierande. Det är intressant hur strax öster om kustbergen tenderar kraftigt regn att falla i de flesta fall. Ja, dessa bergskedjor fungerar som barriärer, vilket får molnen att släppa ut sin fukt när de stiger. Detta fenomen skapar en stark kontrast mellan den våtare västra sidan och den torrare östra sidan. Det är fantastiskt hur dessa geografiska drag formar klimatet och ekosystemen i området. Absolut. Tillgången på vatten påverkar i hög grad de typer av vegetation och vilda djur som finns i varje region. Och låt oss inte glömma enstaka åskväder och blixtskärmar som bidrar till det dramatiska landskapet. Det är som naturens egen teaterföreställning, som visar dess kraft och skönhet. Verkligen. Det är viktigt att uppskatta och respektera naturens krafter som formar vår omgivning. Låt oss höja våra imaginära paraplyer och omfamna de ständigt föränderliga vädermönstren i den amerikanska västern. Lektion 20. Utforska universum. Hej Anna! Har du någonsin besökt ett planetarium för att utforska universums underverk? Hej John, absolut. Planetarier erbjuder en uppslukande upplevelse som tar oss med på en resa genom rymden.
Det är otroligt hur de återskapar natthimlen och visar upp himmelkroppar som de ser ut just nu. Ja, vi kan bevittna skönheten i stjärnor och konstellationer som de såg ut för tusentals år sedan. Det är som att gå tillbaka i tiden och ansluta till de gamla underverken i vårt universum. Och inte bara det. Planetarier ger också insikter i hur vår förståelse av kosmos har utvecklats. Absolut. Från forntida civilisationer till moderna vetenskapliga upptäckter. Det är en fängslande blandning av historia och vetenskap. Det är fascinerande hur tekniken tillåter oss att simulera storheten i vårt universum i ett trångt utrymme. Och det är inte bara lärorikt utan också underhållande, vilket gör det till en trevlig upplevelse för människor i alla åldrar. Låt oss höja våra imaginära teleskop och fortsätta utforska kosmos mysterier och skönhet. Skål för det! Må vår fascination för universum inspirera oss att söka kunskap och uppskatta storheten i vår existens. Lektion 21. Skattjakt på gårdsförsäljning. Hej Anna! Har du någonsin gått på skattjakt på gårdsförsäljning? Hej John, absolut. Gårdsförsäljning kan vara en guldgruva för att hitta unika och prisvärda föremål. Det är fantastiskt vilken typ av saker som säljs på gårdsförsäljning. Du kan hitta nästan allt du kan hitta i ett hus eller trädgård. Absolut, från möbler och apparater till kläder och elektronik. Variationen är oändlig. Och låt oss inte glömma de dolda pärlorna som Vintage samlarföremål, antikviteter och unika konstverk. Det är som att kliva in i en skattkista, där du aldrig vet vilket värdefullt föremål du kan snubbla på. Faktum är att en persons oönskade besittning kan vara en annan persons älskade fynd. Dessutom ger gårdsförsäljning en möjlighet att stödja lokala samhällen och minska avfallet genom att ge föremål ett andra liv. Det är en win-win-situation. Du kan hitta bra erbjudanden samtidigt som du bidrar till hållbara och miljövänliga metoder. Låt oss höja våra imaginära shoppingväskor och inleda en skattjakt vid nästa gårdsförsäljning. Skål för det! Må våra äventyr leda oss till oväntade skatter och minnesvärda fynd. Lektion 22. De osynliga livet. Hej Anna! Har du någonsin tänkt på de osynliga liv som finns i våra städer? Hej John, absolut. Det händer så mycket under ytan som ofta går obemärkt förbi. Det är hjärtskärande att tänka på dem som darrar i husens källare och kämpar för att hitta skydd. Ja, hemlöshet är en pressande fråga, och det finns människor som sover på stadens gator och uthärdar hårda förhållanden. Det är en stark påminnelse om att mitt i glitter och glamour finns det individer som står inför enorma utmaningar. Det är viktigt för oss att erkänna dessa osynliga verkligheter och arbeta för att skapa ett mer inkluderande samhälle. Absolut. Vi bör sträva efter att sprida vår medkänsla och stöd till dem som är marginaliserade och osynliga. Det är en påminnelse om att alla förtjänar värdighet och möjlighet att trivas, oavsett deras omständigheter. Låt oss höja våra röster och förespråka social förändring, främja empati och förståelse i våra samhällen.
Lektion 23. Skåpbildning. Hej Anna, har du följt den senaste utvecklingen i utnämningen av huvudministrar? Hej John, absolut. Det är alltid intressant att se hur skåpformationen utvecklas. Imorgon är det utnämning av huvudministrar, vilket är ett viktigt steg i utformningen av regeringen. Ja, det är kärnteamet som kommer att driva viktiga beslut och policyer för landet. Utnämningen av andra ministrar tar dock vanligtvis lite längre tid, eftersom olika faktorer spelar in. Det är ett komplext pussel med att balansera expertis, representation och politiska allianser. Jag litar på att processen kommer att vara grundlig för att säkerställa att de bästa individerna väljs ut för varje roll. Det är viktigt att ha kompetenta och engagerade individer som kan tillgodose människors behov effektivt. Absolut. Ett välformat kabinett kan ha en betydande inverkan på nationens framsteg och välfärd. Låt oss hålla ett öga på utvecklingen och hoppas på en regering som arbetar för att förbättra samhället. Skål för det! Må kabinettbildningen leda till en harmonisk och välmående framtid för vårt land. Lektion 24. Prata med påverkan. Hej Anna, har du någonsin varit tvungen att hålla ett tal för en viktig sak? Hej John, absolut. Att prata inför andra för att öka medvetenheten kan vara en utmanande uppgift. Jag minns när vi hade en kampanj för att samla in pengar till cancerforskning. Det var ganska en strävan. Att dela uppdraget och berättelserna bakom orsaken kan vara ett kraftfullt sätt att engagera och inspirera andra. Absolut. Det är viktigt att välja ord som resonerar med publiken och förmedlar hur brådskande frågan är. Att ansluta på en känslomässig nivå kan hjälpa människor att förstå vilken inverkan deras stöd kan göra. Och det handlar inte bara om innehållet, utan också leveransen. Förtroende och tydlighet är avgörande. Ja, öva i förväg och använda effektivt kroppsspråk kan förbättra meddelandets inverkan. Det är också viktigt att upprätthålla en positiv och hoppfull ton, även när man diskuterar utmanande ämnen. Absolut. Att införa en känsla av optimism kan motivera andra att gå med i saken och göra skillnad. Låt oss fortsätta att vara förespråkare för viktiga orsaker och använda våra ord för att skapa positiv förändring. Lektion 25. Omfamna förändring. Hej Anna, har du någonsin upplevt en betydande förändring som helt förvandlade ditt liv? Hej John, absolut. Förändring kan vara både spännande och utmanande, särskilt när det förändrar våra bekanta rutiner. Jag minns när Steve flyttade till ett nytt land. Allt var annorlunda för honom än vad han var van vid. Det är vanligt att drabbas av kulturchock initialt när man står inför en helt ny miljö. Steve var tvungen att anpassa sig till ett annat sätt att leva, och det tog tid för honom att anpassa sig och hitta sin plats. Det kan vara överväldigande när allt omkring dig verkar annorlunda, och du måste navigera i okända seder. Men med tiden omfamnade Steve förändringen och insåg att mångfald kan berika hans liv på oväntade sätt.
Absolut. Att uppleva olika kulturer vidgar våra perspektiv och gör att vi kan växa som individer. Det är viktigt att närma sig en ny början med ett öppet sinne och en vilja att omfamna det okända. Förändring kan vara en katalysator för personlig tillväxt och kan leda oss att upptäcka nya passioner och möjligheter. Låt oss uppmuntra oss själva och andra att gå ut ur våra komfortzoner och omfamna skönheten i förändring. Lektion 26. Fritid. Hej Anna, hur brukar du spendera din fritid efter en lång dag? Hej John. Jag tycker om olika aktiviteter för att varva ner och ladda. Vad sägs om dig? Tja, efter jobbet tittar jag vanligtvis på TV och har något att äta. Det hjälper mig att slappna av. Det låter som ett mysigt sätt att varva ner. TV kan vara en källa till underhållning och flykt. Det är det verkligen. Ibland gillar jag också att ringa min vän i telefon och ha en trevlig chatt. Det är ett bra sätt att ansluta. Att prata med vänner kan vara uppfriskande och upplyftande. Det är underbart att dela erfarenheter och komma ikapp. Absolut. Efter samtalet brukar jag hitta en bekväm plats och sitta ner för att njuta av en bra bok eller lyssna på musik. Det låter som ett perfekt sätt att spendera din fritid. Böcker och musik kan föra oss till olika världar. De kan säkert. Det är fantastiskt hur de kan framkalla olika känslor och väcka vår fantasi. Låt oss komma ihåg att prioritera fritid och delta i aktiviteter som ger oss glädje och avkoppling. Skål för det! Må våra fritidsstunder fyllas med lycka och föryngring. Lektion 27. Planera för skojs skull med barn. Hej Anna, jag tänkte, när vi går till parken med barnen, vad behöver vi mer? Kanske ta med sina favoritleksaker också för roligare. Hej John. Det är en bra idé. Det är viktigt att hålla barnen underhållna. Vilka andra saker tycker du att vi ska ta med? Tillsammans med deras favoritleksaker kunde vi packa några utomhusspel som en boll eller en frisbee. På så sätt kan de njuta av olika aktiviteter. Det låter perfekt. Variation är nyckeln till att hålla dem engagerade och upphetsade. Vi kunde också ta med en picknickfilt och lite snacks för en liten mellanmålspaus. Utmärkt förslag. Att ha en picknick ger barnen en chans att vila och tanka innan de återupptar sin lektid. Absolut. Det är viktigt att ta hänsyn till deras energinivåer och ge dem möjligheter att ladda. Jag håller med. Det är också en bra idé att ta med solskyddsmedel och hattar för att skydda deras känsliga hud från solen. Solskydd är avgörande, särskilt på soliga dagar. Vi vill säkerställa deras säkerhet och komfort under hela vår tid i parken. Definitivt. Och på tal om säkerhet, skulle det inte skada att ta med några grundläggande första hjälpmedel, som plåster och antiseptiska våtservetter, bara i händelse av mindre olyckor. Det är en smart försiktighetsåtgärd. Det är bättre att vara beredd på eventuella missöden, oavsett hur små. Absolut. Slutligen bör vi komma ihåg att ta med vattenflaskor för barnen att hålla sig hydratiserade under hela vårt utomhusäventyr.
Hydrering är nyckeln, särskilt under fysiska aktiviteter. Det är viktigt att uppmuntra barnen att dricka tillräckligt med vatten. Håller med. Så, för att sammanfatta, vi tar med deras favoritleksaker, utomhusspel, en picknickfilt, snacks, solskyddsmedel, hattar, grundläggande första hjälpmedel och vattenflaskor. Missade jag något? Det täcker allt jag kan tänka på. Det verkar som om vi är väl förberedda för en rolig dag i parken med barnen. Jag tror det också. Det är viktigt att ge dem en mängd olika aktiviteter och ta hand om deras välbefinnande. Absolut. Genom att ta hänsyn till deras preferenser och behov kan vi säkerställa en trevlig och säker upplevelse för alla inblandade. Jag ser fram emot att se leenden på deras ansikten när de har kul att leka med sina favoritleksaker och delta i utomhusspel. Jag också. Det kommer att bli en minnesvärd dag av kul och skratt. Låt oss se till att fånga några värdefulla stunder med våra kameror också. Det är en bra idé. Vi kommer att skapa varaktiga minnen från denna speciella utflykt med barnen. Jag kan redan föreställa mig glädjen och spänningen. Det kommer att bli en fantastisk dag. Tack för att du föreslog dessa idéer. Du är välkommen. Skönt att vi kunde brainstorma tillsammans. Det kommer att bli en underbar tid för både barnen och oss. Verkligen. Låt oss göra det till en dag att minnas. Vi ses i parken. Vi ses där. Gör dig redo för en dag full av kul och äventyr. Lektion 28. Planera en shoppingresa. Hej Anna. Jag tänkte att det skulle vara kul att shoppa tillsammans snart. Vad tycker du? Hej John. Det låter som en plan. Jag är alltid redo för lite detaljhandelsterapi. Vart ska vi gå? Vad sägs om att utforska det nya köpcentret som just öppnade centrum? Jag har hört bra saker om det. Det låter spännande. Jag har tänkt kolla in det. Det kommer att vara ett perfekt tillfälle att se vad som finns i butiken. Absolut. Det är alltid en bra idé att hålla sig uppdaterad med de senaste trenderna och utforska nya butiker. Jag kunde inte hålla med mer. Plus, att shoppa tillsammans är roligare och vi kan ge varandra moderåd. Det är sant. Det är alltid bra att ha en andra åsikt när du provar olika kläder. Definitivt. Vi kan också ta en bit att äta på en av köpcentrets restauranger under vår shoppingrunda. Det är en bra idé. Shopping och restauranger går hand i hand och det ger oss en chans att ladda och koppla av. Jag ser redan fram emot det. Finns det något specifikt du hoppas hitta under vår shoppingresa? Jag är på jakt efter ett nytt par sneakers och några avslappnade skjortor. Vad sägs om dig? Jag måste uppdatera min sommargarderob, så jag ska leta efter klänningar, kjolar och kanske lite tillbehör. Låter som att vi har en inköpslista redo. Det ska bli intressant att se vad som fångar vårt öga. Absolut. Du vet aldrig vilka dolda pärlor du kan upptäcka när du utforskar olika butiker. Det är skönheten i shopping. Det handlar inte bara om att hitta det du behöver utan att snubbla över oväntade skatter.
Jag kunde inte hålla mig mer. Det är spänningen i jakten som gör shopping till ett äventyr. Har du några föredragna märken eller butiker som du vill besöka i köpcentret? Jag har några favoriter, men jag är öppen för att utforska nya märken också. Variation är livets krydda, trots allt. Jag känner på samma sätt. Låt oss hålla ett öppet sinne och utforska olika butiker för att få ut det mesta av vår shoppingresa. Definitivt. Att prova olika stilar och kliva ut ur våra komfortzoner kan leda till några överraskande fynd. Det är andan. Jag är upphetsad över vår shoppingutflykt. Det kommer att vara ett bra sätt att spendera tid tillsammans och ha kul. Jag håller helt med. Det handlar inte bara om shoppingen utan också om företaget och de minnen vi kommer att skapa. Det är det som gör gemensamma upplevelser speciella. Jag är glad att vi planerar denna shoppingresa tillsammans. Jag också. Det kommer att bli en minnesvärd dag. Jag kan inte vänta med att shoppa med dig. Likaså. Låt oss göra det till en dag att minnas. Vi ses snart. Lektion 29. Förhandlingsflexibilitet. Hej Anna. Jag märkte att riktlinjerna för projektet är för stiva. Kan vi diskutera mer flexibilitet? Hej John. Jag förstår dina bekymmer. Flexibilitet är viktigt för att anpassa sig till oväntade situationer. Vilket förslag har du i åtanke? Jag tror att det skulle vara fördelaktigt att ha mer spelrum med Deadlines och den strategi vi tar för att uppnå projektmålen. Jag ser var du kommer ifrån. Det är viktigt att hitta en balans mellan struktur och anpassningsförmåga. Hur föreslår du att vi går vidare? En idé är att skapa ett ramverk som möjliggör anpassningar baserat på projektutvecklingen. På så sätt kan vi tillgodose oförutsedda omständigheter. Det låter rimligt. Det är viktigt att ha en plan som kan utvecklas efter behov. Hur skulle ni föreslå att vi genomför denna ram? Vi skulle kunna ha regelbundna incheckningar för att bedöma framstegen och diskutera eventuella nödvändiga ändringar. Detta skulle säkerställa att vi håller oss på rätt spår samtidigt som vi behåller flexibiliteten. Jag håller med. Regelbunden kommunikation är nyckeln till att hålla alla informerade och ta itu med potentiella problem i tid. Hur ofta föreslår du att vi har dessa incheckningar? Jag tror att ett veckomöte skulle vara fördelaktigt, där vi kan granska projektets status och göra justeringar om det behövs. Låter som en bra plan. Ett veckomöte ger tillräckligt med frekvens för att hålla dig uppdaterad utan att vara för störande för vårt arbetsflöde. Exakt. Det skapar en balans mellan att hålla alla i linje och möjliggöra fokuserat arbete mellan mötena. Vi kan också använda den tiden till att brainstorma idéer och felsöka utmaningar. Jag gillar tanken på att använda mötestiden för samarbetsproblemlösning. Det främjar lagarbete och uppmuntrar kreativt tänkande. Samarbete är viktigt för ett framgångsrikt projekt. Genom att involvera teamet i beslutsfattande och problemlösning kan vi utnyttja allas expertis och perspektiv. Jag håller helt med. Det främjar en känsla av ägande och ger teammedlemmar möjlighet att bidra med sitt bästa arbete. Dessutom,
Att ha ett flexibelt tänkesätt skulle göra det möjligt för oss att utforska alternativa lösningar och anpassa vårt tillvägagångssätt baserat på ny information eller feedback. Absolut. Flexibilitet öppnar dörren till innovation och förbättring. Det är viktigt att vara öppen och villig att omfamna förändring när det behövs. Jag är glad att vi är på samma sida när det gäller vikten av flexibilitet. Det kommer att bidra till projektets övergripande framgång. Jag också. Jag tror att vår vilja att anpassa oss och hitta gemensamma grunder kommer att leda till ett mer produktivt och givande samarbete. Jag uppskattar din förståelse och vilja att utforska mer flexibilitet. Det visar ditt engagemang för att uppnå bästa möjliga resultat. Tack så mycket. Jag värdesätter dina synpunkter och tror att vi tillsammans kan hitta rätt balans mellan struktur och flexibilitet. Det är andan. Låt oss arbeta tillsammans för att skapa en projektmiljö som uppmuntrar tillväxt och anpassar sig till förändrade omständigheter. Jag kunde inte hålla med mer. Här är en lyckad och flexibel projektresa. Skål för det! Låt oss få det att hända.